Uppgift nummer 17. Tabellen visar när solen går upp och ner på olika platser i Sverige den 6 juni. Sörnäsär Kiruna går det inte ner. Ja, midnattssol heter den ju. Ja. Luleå, Göteborg, Malmö. Okej, vi skulle räkna Luleå först då. Lule, säger de ju. Luleå. Så har vi ju, jag brukar göra så här, från 01.23, jag gör till exakt, så är det 02.00. Då vet jag att det där är, vad blir det? 20.37 minuter. Så. Och sen från 02.00 till 23.36 så vet jag att 23 minus 2 då får jag 21 timme och 36 minuter. Så. Och totalt nu då så får jag 22. Därför att jag har ju mer än 60 minuter så lägger jag en timme till. Det är 73 så har jag 22 timmar 13 minuter. Nu ska vi titta på Göteborg. Då får vi från 04.12 till 05. Och det är ju, hur många minuter är det? 48 minuter. Så. Och från 5 till 22.08 så har vi ju 17 timmar och 8 minuter. Och tillsammans nu då har vi 17 timmar och vad blir det? 56 minuter. Ja, jag skulle kunna behålla den där 21 timmar nu då. Och 73 minuter. Ja, jag behåller den. Så har jag nu skillnaden minuterna. Så har jag ju 13.7. Skillnaden ju 73. Minus 56. Så har vi 7. Nu är det där. 17 minuter. Och sen har vi 21. Minus 17. Och det är 4 timmar. Så jag skulle skriva 4 timmar. Och 17 minuter. Så.